borta alltså. Hon kan nog igen, verkar det som. Nej! Kom igen då! Heja tjejen. Kom igen nu. 4. Ja, kom igen nu! Jag är snart i kappsida. Nej, det kommer en tjej i bakgrunden. Kom igen nu, heja Love Queen. Åh nej, 2. Nej, 1. 1, kom igen nu! Nej, känn inte av mig lilla traktor. Min häst känns så långsam. 2. Kliniskt bevisat så är nog fjordingen snabbare än quarters. Fast hennes måste vara på toppen här om ingen liksom sådär. Not the best. Ja, kom igen nu! 1, yay! Okej, nu kör vi här. Jag tar inga risker utan jag kör som jag brukar. Okej, nästan. Okej, nu ska vi inte fälla.